E-sportscenen är stor och de varierande prestationerna är många. Ibland gör någon ett riktigt snedsteg eller lyckas med en fantastisk bedrift. Det här från Rematch hämtar sin Noob och Ninja. Veckans Ninja. Vår svenska hjälte Naniwa briljerade på DreamHack Open och tog sig förbi The Wall of Koreans. Väl i final mötte han Linok i en imponerande jämnmatch som efter 5 nervpirrande och intensiva kartor slutade med 3-2 till koreanen. Naniwa är trots andra platsen hela Sveriges kung just nu och därför gör vi honom till veckans ninja. Naniwa, du är bäst! Vi är fortfarande lyckliga över de svenska framgångarna på DreamHack Open i helgen, så därför har vi inte hjärtat att noba någon den här veckan.